Hej, välkomna. Eh, den här videon tänker jag börja med att ställa dig en fråga först och främst. Är du där du vill vara just nu? Är du den personen du vill vara? Har du det livet som du verkligen vill leva just nu? Om svaret är ja så är jag från botten av mitt hjärta så otroligt lycklig för din skull. Njut. Men om svaret är nej, så stanna kvar lite till för att lyssna för jag har några riktigt goda råd jag vill ge dig. Och jag har någonting som jag tror att alla oavsett vilken situation vi lever i just nu behöver höra. Så stanna kvar oavsett hur du lyssnar. I vår inre resa mot att bli vårt sanna jag så står vi ofta inför osynliga hinder. Formade av våra tankar, av rädslor, av omedvetna mönster. Och de flesta av oss vi bär på begränsade övertygelser som hindrar oss från att uppleva vårt sanna jag och manifestera det livet som vi önskar leva. Och de här hindren, de är inte bara externa eller praktiska, utan ofta väldigt djupt rotade i vårt inre. Och för att förstå vad som verkligen håller oss tillbaka så måste vi dyka inåt till de här subtila dimensionerna av vår existens. Och genom att identifiera och frigöra oss från de här övertygelserna så kan vi nå det livet som vi faktiskt vill leva. Glöm aldrig att du är skaparen av din egen verklighet. Här gäller det bara att frigöra sig från den mänskliga hjärnan som har tagit dig som gisslan och som dagligen intalar dig att allt är omöjligt. Till att börja lyssna till själen som sitter samman med alltet som säger att allting är möjligt. Ingenting är omöjligt. Men det är en sak till som vi måste förstå. Och det var det här som jag vill att alla ska lyssna till. Vi behöver förstå vad den här världen, för jag kommer inte sätta andra namn på det i den här videon, vill att du ska vara i för tillstånd för att du inte ska vakna. Vi människor, vi befinner oss i ett globalt andligt uppvaknande där vi börjar minnas vilka vi är, vart vi kommer ifrån och vår del av universum och alltet. Ett uppvaknande som skulle innebära att människan som har varit sovande här på jorden skulle börja minnas vilken fantastisk, magisk varelse hon är. Och att hon, med tankens kraft och energi och vibrationer kan förändra precis allt. Men motaktionen på detta globala andliga uppvaknande är att göra allt för att hålla människan i rädsla. Pandemi, krig, hot om nya världskrig och nu det pågående hotet utifrån. Drönare som sägs invadera stora delar av USA. Rapporter som har kommit från Pentagon egentligen under flera år för att successivt vänja oss in vid tanken av utomjordiskt liv. Och att det skulle kunna komma till jorden och attackera oss, invadera oss. De här drönarna som sägs ha invaderat stora delar av USA just nu. Vi kan även läsa om det i svensk media. Tro mig när jag säger att det här bara är en början av allt för att hålla oss i rädsla. Vi måste alltid ställa oss över rädslan för att inte gå in i ett tillstånd av att tappa vår egen kraft, vår egen röst och vår egen tankeförmåga. Jag tänkte att jag kommer länka till Dr. Stephen Greer och Michael Sandler här i beskrivningen. De talar lite om vad som försiggår just nu. Det kommer summera ihop väl vad det är jag har i åtanke. Så snälla gå in och titta på det för det är viktigt. Det är jätteviktigt. Men nu ska vi tillbaka till och titta på fler orsaker som kan göra att vi sitter fast eller känner att vi sitter fast i att inte kunna bli ett med sitt sanna jag och den man vill vara och leva det här drömlivet eller livet man drömmer om. Det första är det illusionära jaget. Alltså en av de här största hindren som håller oss tillbaka är det som vi kallar för illusionära jaget. Alltså en falsk identitet byggd på samlade övertygelser, rädslor återigen och extern påverkan. Det här jaget det formas ofta under barndomen genom samhällets krav, familjens förväntningar och egna missuppfattningar om vad det innebär att vara framgångsrik eller lycklig. Och det här jaget det agerar som en skugga över vår själs sanna potential. Och dess existens baseras ofta på en väldigt underliggande rädsla. Återigen.
för att misslyckas, bli avvisad eller att inte vara älskad. Och de här begränsningarna eller övertygelserna, de kan begränsa oss och fungera som osynliga kedjor som håller oss tillbaka från att stå i vår sanna kraft. Och de här övertygelserna, de kan vara medvetna, men ofta så är de dolda i det undermedvetna. Och exempelvis kan det vara att man är en person som har en undermedveten tro på att man inte är värd kärlek eller framgång. Vilket gör att man underminerar sin egna ansträngning eller undviker möjligheter till att nå dit. Men också den här rädslan för det okända. Rädsla är en så kraftfull energi som håller oss tillbaka. Jag vet att jag upprepar mig i detta, men det är verkligen så. Och som jag har sagt så många gånger tidigare så är rädsla den lägsta frekvensen en människa kan befinna sig i. Och det är ett så otroligt effektivt vapen för att förhindra oss att komma i kontakt med vårt sanna, magiska jag. Den del av oss som kan kreera precis vad vi vill om vi bara vibrerar i rätt frekvenser. Rädslan kan vara subtil och manifestera sig som en tvekan eller kanske i ett kontrollbehov. Men på ett djupare plan reflekterar rädslan vårt motstånd mot att släppa taget om det kända och våga kliva in i det okända. Man skulle kunna säga att en rädsla representerar en separation från den universella kärlekens energi. Och när vi förlitar oss på rädsla snarare än på tillit så hindrar vi oss själva från att manifestera det vi innerst inne önskar. Men det kan också finnas olika energiblockeringar eller ett karmiskt bagage kan man säga. Utöver våra tankemönster och emotionella hinder så kan vi också bära på energiblockeringar som förhindrar oss från att utvecklas. Och de här blockeringarna de kan vara resultatet av oupplösta trauman, negativa relationer eller till och med då karmisk energi från tidigare liv. Och de här energierna de fastnar i våra energikroppar, våra chakran, våra aurafält och skapar stagnation. Och då kan vi behöva rensa de här energierna genom olika metoder. Det kan vara meditation, healing eller medveten förlåtelse. Det finns otroligt många sätt att göra det här på. Många upplever ju en djup splittring, alltså en djup själslig splittring mellan sitt högre jag och det egoistiska jaget eller egot. Och det högre jaget är en aspekt av oss som är helt i linje med universums oändliga visdom och kärlek. Men denna koppling den försummas ofta av vardagens distraktioner, våra materiella mål och vår förmåga att identifiera oss i den här fysiska verkligheten med vår fysiska kropp. Och den här splittringen den skapar ju en disharmoni som leder till att vi känner oss fast eller oförmögna att röra oss framåt. Så vad är vägen framåt då? Jo, vi måste ju frigöra oss från det som håller oss tillbaka. Vi måste omfamna en djupare förståelse av oss själva och vårt ursprung. Vi behöver frigöra oss från begränsade övertygelser och också att identifiera dem. Och det här kräver en väldigt ärlig introspektion och ett erkännande av att vi själva har makten att förändra våra tankar. Men vi kan också behöva ställa viktiga frågor till oss själva. Någonting som kan vara väldigt hjälpsamt är att identifiera och se på vilka mönster eller teman upprepas i mitt liv. Vad är det jag tror om mig själv som leder till de här erfarenheterna också? Och finns det bevis för att den här övertygelsen är sann? Eller är det bara en uppfattning som jag har accepterat? När en begränsande övertygelse har identifierats så är nästa steg att omvandla den. Nu behöver vi behöver ersätta begränsade övertygelser med mer stödjande och positiva tankemönster. Och det här innebär att aktivt välja en ny övertygelse som är mer i linje med ens högsta jag och sanna önskningar. För det kan ju till exempel vara så att man tidigare trodde att jag är inte värd kärlek. Och istället så ersätter man det med att jag är fullt värd att älska och att bli älskad. För ni vet att våra tankar och övertygelser det fungerar som vibrationer som skickas ut i universum. Och genom att justera våra vibrationer till en mer positiv frekvens så kan vi attrahera upplevelser som matchar just denna energi. Detta är en så viktig del av
principen om attraktionslagen som jag så ofta refererar till. Det är ju universell lag, det är ingenting som vi kan ändra, det är precis så det fungerar. Det vi sänder ut är det vi får tillbaka. Men vi måste på riktigt känna, vi måste på riktigt förändra vibrationen i oss för att kunna ta emot och attrahera det vi vill. Och här kommer några steg för att ta oss närmare målet. Och jag kommer efter det sen att avsluta den här videon med att berätta något för er som kommer kunna förändra era liv snabbare än vad ni kan tro. Men vi tittar på det här först. Det första är självreflektion. Det måste vi börja med. Att utforska sina tankar, våra känslor och handlingar utan att vara dömande. Och så måste vi få möjlighet att lyssna till det här. Vi måste skapa en inre stillhet. Meditation är en bra sätt att göra det på. För att det måste ju tystas runt omkring så att du har möjlighet att lyssna och höra ditt högre jag och dess vägledning. Energiarbete, att balansera och rensa våra energikroppar. Förlåtelse och frigörelse, att släppa gamla sår och rädslor som inte längre tjänar oss. Och tilliten. Tilliten är så viktig. Tilliten till universum. Att låta sig ledas av tilliten till universum. Att alltid arbeta till vår fördel, även när vi inte kan se det. Och efter det så behöver vi ju börja och agera i handling. Handlingen är det som kommer förstärka det hela. För att cementera en ny övertygelse är handling helt avgörande. Våra handlingar speglar vår sanna övertygelse. Och genom att agera som om den nya övertygelsen redan är sann, så kan vi förstärka det här inflytandet i våra liv. Och om du till exempelvis har antagit en ny övertygelse om att du är framgångsrik, bör du vidta steg som en framgångsrik person skulle ta, även om det kanske initialt skulle kännas lite obekvämt i början. Och det här kanske låter knas, men det här är på riktigt det bästa rådet du kan få. Det är enkelt men ändå svårt till en början. Se dig själv nu i ett format som du vill vara. Blunda för en stund. Se dig själv precis som den du vill vara nu. Hur skulle du agera? Hur skulle du känna om du var den personen du ville vara och hade det livet du ville leva redan nu? Hur skulle det kännas i dig? Hur skulle du agera? Hur skulle du vara? Jag tar ett exempel här. Jag går till mig själv. Min största glädje i livet är först och främst mina barn och min man. De finns här och jag älskar dem över allt annat på denna jord. Och på samma plats så ligger också mitt mediumskap. Min kontakt med andevärlden, mitt energiarbete. Att få sprida det här ljuset och den här kärleken till så många människor som möjligt för att ge hopp. Och för att kunna nå så många som möjligt så vill jag ju att den här YouTube-kanalen ska kunna växa. Det är mitt sätt att nå ut till omvärlden. Men istället för att sitta här varje dag och önska och bara sända ut energi till universum och vibration jag vill ha. Jag vill ha. Så lever jag i som att jag redan har det. Jag har redan, låt oss säga 100 000 följare. Och den lycka som jag känner nu när jag får gensvar från de här tittarna. Att mitt jobb som ljusbärare ger dem tröst och hopp. Och att de också tar på sig uppdraget att sprida ljuset vidare. Och det växer globalt. I det globala uppvaknandet. Att vi hjälps åt. Och i den känslan så iklär jag mig nu. Så nu när jag, efter den här videon är klar, så kommer jag att gå ut och laga mat till min familj. Och när jag kommer stå där vid spisen så kommer jag le. Jag kommer le i tillfredsställelse att jag är i det livet jag vill vara. Och att jag är i linje med mitt själsuppdrag. Och på så vis, älskade vänner, på så vis så vibrerar jag i de här energierna. Och de kommer att dras till mig. Lev redan nu som att du är den person du vill vara. Lev redan nu som att du är den person du vill vara. Känn i hela dig att du är allt du vill vara. Vill du vara framgångsrik, lev och känn redan nu att du är framgångsrik. Vill du vara vältränad och stolt över din kropp och känna dig stark, känn redan nu att du är vältränad och stark och jättestolt över dina framsteg.
Vill du hjälpa andra och jobba med healing? Känn redan nu att du är en healing och vilken tillfredsställelse du får av ditt jobb redan nu. Lev i rollen, var i rollen som du vill skapa helhjärtat. Hela du måste känna det. För det är när vi gör det, det är när vi känner med hela vårt varande som vi skapar nya vibrationer, nya frekvenser som vi sänder ut i universum. Som universum sen kan besvara och välsigna oss med. De vibrationer vi sänder ut kommer vi också på så sätt att få tillbaka. Så sammanfattningsvis här. Att bli av med begränsande övertygelser erbjuder en väldigt kraftfull metod för personlig transformation. Och genom att identifiera, omvandla och agera utifrån nya stödjande övertygelser så kan vi skapa en verklighet som är i linje med våra djupaste önskningar och möjligheter. Den här processen, den kräver medvetenhet, den kräver mod och dedikation från dig. Men belöningen, det är ett liv fyllt av mening, frihet och glädje. Lyssna på det här. Följ din högsta glädje i varje ögonblick av livet. Gör det bästa du kan med 0 förväntningar på resultatet. Detta är nyckeln till att leva i harmoni med sitt sanna jag. Ljus och kärlek till er allihopa och tack för att ni har lyssnat.